Ja, hej allesammans. Hörs jag? Ja. Hej Elisabeth. Hej Jonas. Ja, jag hörs. Oj, det hördes jättebra. Ja. Vi ska prata om din nya bok som är roman, Övergivenheten. Och när jag läste in mig på tidigare intervju med dig så sprang jag på ett citat från dig som jag tyckte var lite lustigt. Jag har sagt så mycket dumma saker. Ja. Men när vi satt och pratade om andra fackböcker som du hade inspirerats av och så slängde du in en roman också, så sa du så här: boken kallas roman men kunde lika gärna kallats en djupt personlig fackbok. Minns du vilken bok du sa om? Nej du, det har jag ingen aning om. Det var en P.O. Enquist bok. P.O. Enquist, ja. Ja, det borde jag egentligen ha vetat. Ja, ja. För att han är en väldigt stor, eller ja, han är en stor vägvisare tycker jag genom Det kan jag tänka mig. Litteraturen för mig. Och det var Legionärerna. Det var Legionärerna. Ja. Men, och nu har du skrivit in en roman, den första. Men man kanske kunde kalla den en djupt personlig fackbok också. Ja. Jag tror vi kommer komma tillbaka till det, just det här hur du rör det från fackboksgenren in till romangenren och dina funderingar kring det. Men så här skriver du inledningen på den här boken: berättar jag ett vill en gång för alla sätta namn på den ödsliga skugga som följt henne genom livet och som har misstaget för normaltillstånd. Och det finns något här som att du aldrig varit så personlig, tror jag, men du väljer ändå att göra fiktion av det. Det tycker jag är spännande. Men jag skulle vilja börja ställa en ganska rak fråga, och det är egentligen hur, varför vill du skriva den här boken? Hur gick dina tankar? Den här boken har jag nog burit med mig alltid. Och det blev som ett sorts tryck, ett inre tryck, som till slut var tvungen att bli till något. Jag har gjort, vi kan prata om att det kallas för en roman. Jag kallar det en självbiografisk roman. Jag tror att det är ändå i det här fallet passar bättre än en personlig fackbok, men vi kan prata om det sen. Men jag har gått och tänkt på den i hela mitt liv. Den är ju på sätt och vis hela mitt liv ur något perspektiv. Men det har gått i skov, och jag tror att jag behövde bli så här gammal som jag är för att ens våga ta i det. Nu började jag skriva på den för 2,5 år sedan. Med stor vånda. Så stor vånda att min kära förläggare gav mig rådet att skriva bara någonting varje dag, spelar ingen roll vad det är, så kan vi se vad det blir. Så det första året så var det egentligen mest det jag gjorde. Jag skrev någonting varje dag av lite olika karaktär och ur olika delar av tidslinjen. Och sen år 2 gick ut på att göra det till en bok. Men stor vånda, men ett stort tryck. Och sen är det vissa avgörande, små enstaka avgörande händelser som gjorde att det knuffades på, det ökade det här trycket. Som vad då till exempel? Till exempel när jag var i England, och det här är då 2000, när jag hade ett sånt här skov som jag haft återkommande i mitt liv, att nu måste jag ta reda på någonting mer om var jag kommer ifrån. Vad är min bakgrund? Vad är min familj? Och då gjorde jag en ansats, och det här är då kanske 2012 eller 2011. Åkte till London, tillbringade en vecka på National Archives där och fick fram papper om min morfar, bland annat, som jag ju använder här. Jag fick fram när han och hans bror söker engelskt medborgarskap, brittiskt medborgarskap, så blir de intervjuade av The Metropolitan Police. Och det är många handlingar, och en del, det är noggranna intervjuer och frågor och svar, och en del har de skrivit i själva. Och det var i samband med det som jag hittade äktenskapsbeviset. Och först så trodde jag ju bara att det var ett papper bland andra av de här vanliga papper som alltid finns. Liksom födsel, dödsbevis, äktenskapsbevis. Jag la det bara en hög, men sen så såg jag att min mormor och morfar hade gift sig 1949. Vilket, jag menar, när min mamma var 20 år gammal. Och det
Det var ju en stor hemlighet som ingen hade vetat om. När jag berättade det här, jag ringde till min mamma från London och berättade det. Och då skrattade hon i 10 minuter av ren chock. Och det, att få korn på den hemligheten och de konsekvenser det måste ha haft. Och hur kom det sig att det blev så? Det var en väldigt stor skjuts framåt, men ändå skulle det ju dröja 10 år innan jag började skriva. Var det något särskilt som hände just för, vad sa du nu, 2,5 år sedan som gjorde, du nämnde att du blev, jag menar, vi alla blir ju äldre och så, men fanns det någonting särskilt just som hände då som triggade dig till att faktiskt sätta igång? Jag tror att det är en kombination av dels att jag har uppnått ett litet större självförtroende som skrivande människa. Att jag skulle kanske nu ha instrument att hantera en svår historia att berätta. Men det har också tagit mig väldigt lång tid att hitta en form för det här. Men det andra är också, alltså det är ingen bagatell att vara 55 år. Det har en betydelse, man har blivit gammal nog att ha gått igenom vissa livsfaser. Man har genomskådat de flesta, tror jag, av sina brister och har korn på några av sina begåvningar kanske, eller fördelar eller styrkor. Och jag tror att den här åldern, man tittar tillbaka och man tittar framåt. Det är en period som är ganska speciell, tycker jag. Nämnde du? Du har långt dit. Ja, okej. Okay. Jag vet inte. Men du nämnde din morfar. Men med vilka möter vi i den här boken annars? Jag tänkte du kunde berätta lite kort om vilka vi har att göra med. Ja, det finns en författare som talar ur sitt arbete med att skriva den här boken och varför. Det finns en kvinna som heter Rita som går igenom sitt liv en dag. Det utspelar sig under en dag i London 1949. Och hon tänker på sitt liv. Och på att den här dagen är en mycket speciell dag i hennes liv. Därför att det är en dag då en hemlighet ersätts av nästa. Och sen är det, och där i det kapitlet finns också en del om den dotter som den här kvinnan får. I nästa del av boken så är denna dotter själv en vuxen kvinna och mor. Och det fokuserar kring relationen mor-dotter. Den utspelar sig under en dag i Stockholm 1976. Då är det framförallt tankarna, det är ett porträtt av modern ur barnets blick. Och sen den tredje delen utspelar sig under en dag i Thessaloniki 2019. Och där är en kvinna, en vuxen kvinna med väldigt många likheter med mig som försöker att förstå sig själv och försöker få syn på sin morfar som var född och uppvuxen i Thessaloniki. Men under den här dagen då hon går runt i staden Thessaloniki så ser hon också det som inte längre finns kvar. Och allt det här hänger ihop och hon förvandlas till en krigare kan man säga. En krigare som vill bekämpa glömskan, vilket naturligtvis är fullständigt hopplöst företag. Vi tror vi, det måste vara 2 år sedan som vi möttes och sprang på varandra, om det var på kanske Augustpriset. Jag undrar om det var i samband med bokmässan, tror det jag. Kanske var bokmässan. Och du nämnde att det här var kanske något du skulle ta dig an nu och så. Och jag hade väl en idé som jag jobbat på tidningen Vi och vi läste till vardags, så att det här vore intressant att följa det här arbetet, och du var väl inte jublande glad över det förslaget utan såg väl en rad komplikationer med det. Och nu när jag läser boken också så, och du skriver ju också det, att det
Jag får intryck att det var ett ganska mödosamt arbete och liksom att du har gjort en otrolig research och vissa svar har du hittat, andra har du liksom inte nått fram till. Och jag kommer inte ihåg riktigt hur du formulerar i boken, men att det är som att du, ja, att du, vissa saker förblir helt enkelt obesvarade. Mm. Du får liksom låta det vara som att du hoppar mellan olika scener för nästan göra i vissa fall. Vad var den största utmaningen, skulle du säga, med hela projektet? Ja, det var ju, det tror jag var den moraliska dilemmat att skriva om min närmsta familj och hur mycket jag skulle lämna ut. Vilken rätt hade jag att gå in i min mormors inre liv och tankar? Vilken rätt har jag att sätta ord på det hon möjligtvis har tänkt och känt? Samtidigt så ville jag hylla henne. Hon var en taggig, liten, envis och stark människa som jag ju kände. Så jag kände mig ändå ganska säker på att jag visste vad jag gjorde när jag försökte skildra hennes inre liv. Men jag tyckte ändå att det är inte självklart att jag har rätt till det. Nej, du frågade ju själv då, med vilken rätt? Ja, det tycker jag. Och hur lyder liksom det försvaret? För det är ju något som har diskuterats. Det är ju så många författare som har fått den frågan. Och det har ju varit ett ämne som har varit på tapeten just kring autofiktion. Och jag menar, det har varit i ropet minst sagt de senaste åren. Hur lyder liksom ditt svar och hur motiverar du det för dig själv? Jag motiverar när det gäller min mormor, som ju har varit död i nästan 30 år. Där motiverar jag det med att dels kände jag henne och jag vet en del om henne, men att jag ville hylla henne. Inte ge henne ett rosa skimmer, men att hylla henne för vad hon hade gått igenom och också berätta om en sån kvinna. Jag tänkte mycket på den här boken av Virginia Woolf, Mrs. Dalloway, som jag tycker väldigt mycket om. Jag menar, det är en fullständigt briljant bok bitvis. Och Mrs. Dalloway lever i London, där min mormor levde, under samma tid, samtidigt som min mormor. Mrs. Dalloway utspelar sig precis efter första världskriget. Men det London som Virginia Woolf beskriver, det är ju, jag menar, Dalloway är ju en societetskvinna och hon är gift med en parlamentsledamot. Hon ska ordna en fin middag. Det är en verklighet som är långt, långt ifrån den min mormor Rita levde. Och jag ville ge henne och hennes liv och hennes strävan en plats. Så motiverade jag det. Mm. Del två, som ju handlar om ett barn som jag en gång var, som levde under en period i mitt liv under väldigt speciella omständigheter som har präglat mig väldigt mycket. Det är en svår balans att skildra sitt liv när man också på det viset lämnar ut en förälder. Men där motiverar jag, och det är ju det jag har tänkt mest på. Så när du ställer frågan, vad är den svåraste utmaningen? Så är det detta. Hur ska jag göra? Men där cirklar jag hela tiden runt. Vad jag berättar om är ju ett barn som lever för att skydda sin mor från allt ont och allt som kan smärta modern. Och i förlängningen leda till ett möjligt självmord. Det gör det här barnet. Och det finns väldigt många sådana barn, har jag förstått. Sådana barn som jobbar dag och natt för att skydda en eller två föräldrar från trauman eller vad det nu kan vara. Man kan kalla det medberoende om man vill använda den typen av termer. Men saken är den att i de här barnens liv så är ju centrum är ju förälderns trauma. Det är allt som barnet cirklar runt. Och det är också det traumat som tar all uppmärksamhet. Och nu tyckte jag
att nu kunde lite av fokuset flyttas till barnet. Det tar inte bort någonting av traumat. Allt det finns kvar, men man kan faktiskt visa det här barnet som lever bredvid och i en vuxens trauma. Jag vet inte om det här låter väldigt abstrakt, men jag tyckte helt enkelt att det var dags för det här barnet att få sin berättelse hörd. Och det är inte för att hämnas eller stjäla eller ta något, utan det är för att lägga till något. Mm. Hur var de scenerna att skriva? De skrevs väldigt omedelbart ur mig. Inte så många omskrivningar, och jag hade jättesvårt att läsa texten efteråt. Mm. Fick du lite djupt i dig? Eller har du liksom, de fanns där? De fanns där väldigt redo. Och det är ju så att just det kapitlet, kan man säga, triggades av en krönika som jag skrev för en massa år sedan i Dagens Nyheter. Mm. Där jag var krönikör för kulturdelen under en period. När det gick ett tv-program på SVT som handlade om medberoende, och då var det ju utifrån vuxnas narkotikaberoende eller alkoholmissbruk, och så skildrar man hur barnen har i en sån familj. Men jag kände ju igen hela den psykologiska miljön. Jag hade inget, det fanns absolut inget missbruk av vare sig droger eller alkohol i min familj, men jag kunde känna igen den psykologiska situationen. Så då skrev jag en krönika om att även i emotionellt instabila miljöer eller psykiskt instabila miljöer så kan den här situationen uppstå. Och så beskrev jag ett barn och en mamma. Och det här är en väldigt kort text, en krönika i DN, det är 3000 tecken, det är inte mycket text. Så att jag försökte bara berätta lite grann, men jag låtsades att det var ett annat barn och en annan mamma. För att jag ville inte outa, jag var inte beredd på det. Jag hade inte blivit 55 än. Och efter det, den krönikan, så fick jag 3 oerhört arga och välformulerade mejl där de brevskrivarna krävde att jag skulle anmäla det här till SOS så att barnet blev omhändertagen. Och då fick jag ju naturligtvis en yttre blick på det här barnet som jag en gång var. Jag är inte det längre, men jag var det. Du, det här med att man blir lite äldre och så man kanske blir lite klokare och så, men inte säkert, men kanske. Men du har ju skrivit ett antal böcker, och det kanske kommer med ett mått av självförtroende också kring hur vad man gör av sitt stoff och sitt material och sådär. Hur mycket fick du jobba med att hitta komposition och liksom stil och ton i den här berättelsen där det är så många lagnivåer, och det kanske på sätt och vis en ny genre för dig? 2,5 år, inte, jag menar, det är nästan snabbt jobbat ändå. Ja, jag tror det kanske är det. När jag hade skrivit klart så tänkte jag, nu vet jag hur jag ska skriva den här boken. Så på ett sätt hade jag kunnat sätta mig då och skriva den. Men så ser det inte ut. Jag tyckte det var svårt att hitta en form för det, och jag har haft många genomläsningar och många omskrivningar. Och sen jobbar jag ju så, det gör jag i och för sig med alla mina böcker, att det finns en liten bank av personer som jag frågar om de kan läsa manuset i olika stadier, i tidiga stadier. Och någon väljer jag för att de är fantastiska stilister, och någon annan har jag valt för att de är politiskt väldigt känsliga och har en sorts samtids fingertoppskänsla. Så att jag är väldigt glad över att de ställer upp på det här och ger mig feedback jag får en snabbare process tack vare dem. Och sen jobbar jag ju, när jag jobbar så jobbar jag ju varje dag. Söndagar och semestrar, och som tur är jag gift med en man som är likadan. Så att det är bra. Det går bra. Hur skulle du själv, hur vill du att stilen skulle vara? Vad vill du att stilen skulle bidra med i boken? Nej, men en god roman, tänker jag,
Och en god fackbok också ska väl helst röra vid så många sinnen som möjligt. Så för mig handlade det om hur får jag det här att bli, nå så många sinnen som jag kan. Det tror jag var min utmaning till mig själv. Och sen, jag menar, Dalloway var en sorts stilförebild. Det här inre, den inre monologen. En sak som jag tänkte på, jag tror att det är ganska många frågetecken, och det, jag var inte säker på att jag kom ihåg rätt. Jag tänkte först att använder du inte det här greppet delvis i din förra bok? Sen kom jag på att det var inte din förra, utan jag tror jag tänkte på 1947, som är en ganska, ja, ni kanske vet, liksom, det utspelas under 1947 och alla, det är liksom, ja, världshändelserna avlöser varandra och det är otroligt dramatiskt år. Och så finns det väl något stycke, jag minns inte exakt vad det är, där du blir ganska personlig. Mittendelen handlar om, ja, pappas bakgrund. Din pappa, och den här det finns en bröllopsscen kanske, eller? Är det under resten, ganska kort stycke. Ja, men, och då tror jag att, inte direkt en scen. Nej, men det jag tänkte på där var i alla fall att den är, att du säger, berättaren i den här boken säger i alla fall något i stil med, säger, hon försöker skildra en scen, så säger berättaren så här: jag vet inte, allting är borta. Det är nog Wienerwald. Det kanske, där använder jag mig. Är det Wienerwald? Ja, ah, okej. Okay. Men även i den här 1947, som finns den här personliga delen, så är det ganska gott om frågetecken. Och nu när du gör en roman, så det tyckte jag var intressant. Jag var tvungen att räkna efter, och jag satt inte och räknade frågetecken, utan jag sökte dokumentet. Så det, jag tror det var 242 frågetecken, och det är ungefär lika många som... Och när man går från fackbok till romanförfattare, då har man ju den möjligheten egentligen att ta död på frågetecknen. Yeah. Man kan ju liksom ta sig de friheterna. Och det där tyckte jag var ganska spännande, för du tog inte riktigt, det kanske du gjorde, men det är ändå gott om frågetecken kvar. Och jag tror jag nämnde det tidigare, att det märks vid något tillfälle, jag kommer inte riktigt ihåg hur du uttrycker det, men att du är kanske lite frustrerad att det finns mycket som du inte kommer få svar på. Men var du inte lockad av att liksom fabulera mer, eller vad, när tyckte du att du hade rätt att ta ut svängarna, och när tyckte du att du inte fick det? Det är en otroligt bra fråga. När jag tyckte att jag hade ett hum, indikationer på att någonting kunde ha gått till på något visst sätt, så tog jag mig friheten att fabulera. Men samtidigt är det ju också så att det finns ju ingen släkthistoria. Det här är ju en historia som handlar om hemligheter och om det som man inte vet. Eller det man har förträngt, framför allt. Det som man medvetet glömmer för att man inte vill minnas det. Det är väl, eller vill ha det uppe på ytan, så trycker man ner det. Det är väldigt mycket en berättelse om det. Både för individerna och vad det gäller världshistorien som kommer in i individernas liv. Så det skulle vara, för mig skulle det varit lite falskt att täppa igen alla hål, alla tomma fläckar. Och det kan jag ibland tycka att romaner, det kan få mig att tappa intresset för dem, att de tror sig veta allting. För så ser det inte ut. Nej. I alla fall inte för mig. Nej. Jag tror inte det gör det i någon familj eller i någon släktkrönika. Så då blir det för mycket roman för mig. Samtidigt finns det ju många fina romanscener, om man kan säga så. Utan, och jag tänker till exempel, jag tänkte testa dig på den här, då, den här scenen där är det Rita som smyger ut och hon tar läppstift och mamma. Jaha, nej, det är då hennes dotter, nej, som blir min mor. Just det, så är det. Som smyger ut om kvällen, tar läppstift på sig, och sen kommer hon hem
och torkar av sig, och då gör hon det på gardinerna som har röda båtar, är det så? Ja, så torkar hon av läppstiftet precis på de röda segelbåtarna. Det är ju en pregnant bild, det är en väldigt snygg scen, en väldigt fin skildring. Man förstår mycket om personerna och deras relation och så. Hade du sån tur att det har hänt, eller är det något som du... Det har hänt. Och det har hänt. Har du fått det återberättat för dig? Ja, många gånger. Ja. Mm. Så verkligheten överträffar dikten. Det gör den för det mesta. Ja. Och jag menar, så är det också med det som jag kan tycka är en väldigt vacker, poetisk, sorglig aspekt av min mormor och morfar just. Nämligen att när hon hette Rita, men myndigheterna stavade alltid, de brittiska myndigheterna, folkbokföringen i England när hon föddes 1899 gick ut på att man var tionde år, gick runt, knackade på dörren och skrev upp vilka bor här. Och om man då hade en brytning, vilket hennes tyska mor hade, eller någon hörde dåligt eller vad som helst, då kunde det hamna ett konstigt namn i folkbokföringen. Och hon fastnade i myndigheternas folkbokföring som Rida, R-I-D-A, fast hon hette Rita med T. Och så min morfar då, denna spanskjudiske man från det osmanska riket som emigrerade till London. Han hette Vidal, men av någon sorts byråkratiskt knas, när han kommer till England så stavas hans namn med T, Vital. Men han hette Vidal, och när de möts så inser de väldigt snabbt att om han får hennes D och hon får hans T, så blir deras namn rättstavade. Och det här är något som de hade som ett internt skämt under sitt äktenskap. Mm. Men det var en av deras första band. Mm. Och det är klart att jag som författare tycker att det är oemotståndligt. Ja. Och jag föreställer mig att det är en erfarenhet som många som har kommit till ett nytt land också kan känna igen sig i, hur ens namn liksom... Att man själv väljer att anpassa det, eller att det förvanskas. Och att man, och så har det varit tidigare och man ser det nu också. Mm. Jag vet att vi har ju pratat om både din, alltså min mamma som kom från Rumänien och så också, som hette Lea och sen bytte till Lenke och sen bytte till Lena någon väl här. Och hon tyckte det var krångligt, men för att inte tala om Lebovits då, som var liksom, det kunde ju stavas på 100 olika sätt. Mm. Det där vi förstod inte riktigt att hon tog så lätt på det, men vi har senare förstått varför hon kanske gjorde det. Det var liksom inte det viktigaste. Det var långt ifrån det viktigaste, tyckte hon då. Så. Och jag märkte från flera jag pratat med att det finns en sån liksom erfarenhet också. Och ditt exempel du också skildrar. Men det är både viktigt och man kan ta lätt på det på samma gång. Mm. För det är klart att namn alltid sitter djupt förknippade med identitet. Mm. Men sen finns det också, speciellt för den judiska historien, så finns det också så många påbud om hur namnen ska vara. Det har jag ju bland annat skrivit om lite i 1947, hur... Det var ju en judisk tradition, precis som den gamla bondetraditionen i Sverige, att man tog faderns namn och satte dit son. Så att varannan generation så bytte man efternamn. Men när till exempel de judar som inneslöts i Österrike-Ungern-monarkin, de fick ju en order om att germanisera sina efternamn, och då blev det lite löpande band, och så tillkom alla de här namnen som vi idag identifierar. Ädelstenar, färger, Rubinstein, diamant, allt det här. Och sen min familj på den sidan, de gick igenom ytterligare en sån process. När ungrarna ville att judarnas namn skulle madjariseras. Så då fick min familj ett ungerskt efternamn. Så att där finns det också en tradition med att namn är något som man får leva med, ska bytas ut. Samtidigt som det också signalerar en djup identitet. Mm. Och jag tänkte på det när jag läste din bok också, just när det handlar om bara ett ord, att det blir också ganska starkt, att det är en sån liten detalj egentligen. Men jag vet inte, ni som kanske har läst Leif Zerns bok som...
Kaddish på motorcykel tror jag den heter, som, och där han hette ju Leib och sen blev det Leif. Ja. En liten bokstav. Och det är det, men där finns ju också en intressant, min mormor som ju då var djupt puritansk protestantisk bakgrund från Tyskland. Hennes familj utvandrade från USA. Nej, från Tyskland, skulle till USA, men fastnade i London av olika skäl som jag inte... Lite kan man ju läsa själv, tänker jag, i boken. Men de hette Blitz. Och det kom en period i England när det inte var ett bra namn att ha. Så de byter. Men det här sker aldrig officiellt. De bestämmer sig. De har ett familjeråd. Det har jag i och för sig fabulerat, ska jag erkänna. Men jag tänker mig att så måste det gå till. Och så tar de bort... De byter ut en bokstav. Från Blitz till Bliss. Alltså från blixt till salighet. Det var ju väldigt snyggt byten då, får man säga. Så det blev familjenamnet sen, Bliss. Mm. Du pratar ju en hel del om lögner. Det finns en slags i boken. Du pratar om tystnad ganska mycket. Och så finns det också det här om ensamhet. Du tror du skriver om det tidigt i boken, att du vill lite grann luska i din egen ensamhet. Men även för att förstå den så behöver du också förstå din mammas och även hennes mamma, det vill säga din mormors. Men jag får ju samtidigt intrycket av att till exempel din mamma var ju en ganska social person också. Så vad är det egentligen för sorts ensamhet vi pratar om? För ja, jag känner inte dig så väl, men jag tycker ju att du känns som en hyfsat social person också. Så liksom, det känns som det är ändå något ganska viktigt för dig att som du behövde ändå förstå dig på den här. Vad är det för... Det är inte eremitens ensamhet, utan det är något annat. Nej, men det är ju det jag skriver. Jag tror att det ska handla om ensamhet. Jag tror att det är ensamheten som ska utforskas. Men sen kommer jag ju på, eller författaren i den här boken kommer ju på, att ensamheten är bara ett symptom. Den är inte själva grundorsaken. Själva grundorsaken är övergivenheten. Det är den som skapar den här känslan av ensamhet. Och övergivenheten, det är ju den jag försöker utforska, hur den har uppstått hos de enskilda individerna, hur individerna för den vidare. Men var kommer den ifrån? Och då hamnar jag ju, när jag drar i de trådarna, så hamnar jag ju i, det här låter ju otroligt melodramatiskt, men jag hamnar i spanska inkvisitionen. Och jag hamnar i judarnas utdrivning ur Spanien, och jag hamnar i andra världskriget och folkmordet på de europeiska judarna, i detta fall de spanska judarna i Thessaloniki. Mm. Som ju då var... Det var där min morfar Vidal kom ifrån. Och hur det har präglat och skapat individerna. Präglat och skapat gruppen. Och präglat och skapat individerna. Det får konsekvenser i att det hänger ihop med att de gifte sig först efter 20 års samvaro. Mm. Allt det här hänger ihop. Det präglar deras dotter och det präglar deras barnbarn, det vill säga jag. Så det är inte det enda som spelar roll, men det spelar en roll. Så övergivenheten är då, ja, det är grundsjukdomen. Och det är den man känner om man är ständigt medveten om att en katastrof kan ske. Att världen kan gå sönder från ett ord till ett annat, eller en minut till en annan, eller ett politiskt val till ett annat. Många i det här rummet har erfarit det direkt. Och det är en kunskap som många fler än bara människor med en judisk identitet erfar. Det är jag helt övertygad om. Det är en sorts katastrofberedskap. Och en sån går i arv. Precis som tillit går i arv, så går också brist på tillit i arv. Man litar inte på världen. Nej. Man litar inte på att saker kommer ordna sig av sig själv. Hänger det här ihop med, för jag tycker att det finns ett antal nyckelscener som på något sätt skriver fram en slags tystnad, eller det handlar om saker som aldrig blivit uttalade, familjehemligheter och så. Som, och
Ja, du, vid något tillfälle så vi bad dig tips om böcker som vi gör ibland, och då nämnde du Älskaren och Marguerite Duras. Och jag tror att du kallade den en väldigt tyst bok. Och det var fint beskrivet, men och du var liksom så fascinerad av hur du skrev fram just liksom den här tystnaden som finns mellan dem och så. Och jag blev lite impad av mig själv där. Jag tycker det var bra sagt. Ja, håller med. Men är tystnaden någonting som du skulle säga som liksom har präglat din historia där, som på något sätt som, alltså för det är ju kanske en simpel tolkning att du vill sätta ord på något som inte har ja, men som din, visst var det din morfar som aldrig berättade för sin mamma. Rosa hette hon heter Flora. Flora, nästan. Förlåt. Ja. Ja, men det var ju ändå så. Det blev, ja, du kanske ska. Nej, jag bara för att sufflera min, vad du syftar på, bara att Vidal då, min morfar, han kunde aldrig berätta för sin mor att han hade träffat en kvinna och att han hade fått barn med henne. Så det var en hemlighet. Ja, men och även Georg Blitz, eller ja, tror jag. Ja. Men också det här att hans namn fick ju inte nämnas. Hans namn fick inte nämnas, nej, men det för mig är det lite olika saker. Så ja. I varje generation har det varit, eller i alla fall i flera generationer, har det varit vissa saker som har varit tabu, som har varit förbjudna. Det är inte riktigt samma sak som att det har varit tyst. Det har däremot varit områden som har varit absolut förbjudet område. På privat plan, eller man ska säga in familjen. Inom familjen, ja. Precis. Tabun som leder till lögner, som leder till upprörda känslor och obehag och smärta och allt sånt här. Och så det har funnits som ett mönster som har kommit igen. Och vad som sen händer, jag vet inte hur mycket man ska säga för att inte förstöra läsningen, men vad som sen händer är ju att jaget i Thessaloniki reagerar på tabun och förbjudna områden på ett annat plan, inte i familjen, familjesfären, utan i, vad ska man säga, i den europeiska historien. Och att efter att ha vuxit upp med den typen av tabun, att inte få säga vissa ord, aldrig få säga vissa ord, vissa människor, ett ord var mer förbjudet än något annat, det var ordet jude. Och att sen se världshistorien, Thessalonikis historia, de spanska judarnas historia, innehålla nästan identiska tabun. Det väcker ju då en vrede om och en önskan om att göra slut på tabun. Där kommer den här hopplösa krigaren in som ska strida mot allt det här. Vi ska alldeles strax börja avrunda här, men jag har några saker till jag skulle vilja ta upp ändå. Det första handlar just om det här som du precis nämnde. Nu har du intensivt arbetat med den här boken, med din egen historia delvis, göra roman av det. Hur har det förändrat, om det alls har förändrat din egen syn på din egen liksom judiska identitet? Oj, den är svår. Jag tror att den stora förändringen i hur jag såg på mig själv, den genomgick jag med Wienerwald. Jag har en vän som lever som är homosexuell, och han gjorde en parallell med den boken, att jag kom ut. Jag kom ut ur garderoben på något sätt. Det var ingen medveten tanke, men det var dags. Och sen dess har det inte ändrats, men det här trycket som gjorde att jag ville skriva den här boken, det handlar ju delvis om att den identitet som har varit mest uppe och som är mest närvarande i våra samtal om judiskhet, om andra världskriget, om förintelsen, det är den centraleuropeiska judenheten och allt vad det innebär. Inget fel i det, men jag har ju den här linjen av de spanska judarna med en kultur och ett språk och en historia som är väsensskild från
Ashkenazi, den centraleuropeiska historien. Och den är så okänd. Mm. Så det var också en del av min önskan att få sätta den i ljuset. Mm. Min morfar talade ladino. Och som ju då är de spanska judarnas språk. Likt jiddisch i det att man blandar in en massa andra uttryck från andra språk. Men i grunden en 1500-tals spanska. Samma språk som Cervantes skrev Don Quixote på. Det hade de med sig och förde med sig när de lämnade Spanien. Så. Mm. Jag vill minnas att jag hört någonstans att du ville bli poet som ung. Och jag vet att du har Det ska vi vara jätteglada för. Mm. Ja, alltså inte det. Men du har ju fått en del recensioner jag läst, så får du beröm för att du har ett väldigt så här, poetiskt språk. Och man kan ju kalla det poetiskt eller inte, men det är klart att du har en omsorg om orden och om språket, och det märker man ju. Men nu undrar man förstås, liksom, har du fått blodad tand? Är det romanförfattare som du är? Är det skönlitteraturen som du... Säg bara P.O. Enquist, säger jag, ja, på den. Bara P.O. Enquist? Ja, men alltså han kombinerar de här genrerna och rör sig mellan dem på ett sätt som jag tycker är... en förebild. Jag vet inte om man måste bestämma sig för någonting. Jag tror att ämnet också ska få styra. Var det P.O. Enquist som sa det här också, om alla borde gå direkt på sin tredje fru? Ja. det har han antagligen också rätt i. Ja, och även det har du lytt, eller på att säga. Ja, nu tar jag. Ja, men vi ska strax, eller vi ska nu egentligen sätta punkt för den här sändningen, liksom nätsändningen, och sen kommer vi öppna upp för lite frågor, och sen finns det möjlighet att ställa frågor efteråt, för vi stannar du kvar ett tag efteråt. Ja, visst. Och Lissa har lovat att vi ska få ett glas rött och du kommer signera böcker. Men vi kan väl säga tack och hej till publiken som har följt oss på nätet nu i alla fall. Du fick mig att sluta med att rådna med den här frågan. Det var mitt mål hela tiden. Ja, men tack alla som har kollat på nätet. Tack. Tack till er. Tack så mycket.